Är den man som Gunnar helst vill ha. Och jag kanske väsnas lite grann ibland, men Eva fan. Och jag är nog lite döv, för jag vill ha gitarren hög. Och jag erkänner att jag kanske spelar för högt ibland. Världen står utanför. Då spelar jag ändå med diskpedalen på. När huvudet världen står utanför. Då spelar jag ändå med diskpedalen på. Tänker inte sänka min gamla Gibson Les Paul, för den har så bra sustain. Och om jag vill kan vi stanna inne hela dagen, bara vi två. Jag kan låtsas att jag inte hör att världen knackar. Ett litet brev och fråga hur du mår. Men det blev ett brev som jag aldrig skrev, för stavningen blev alltför svår. Azerbaijan, hur stavar man Azerbaijan? Är det sätta och se en accent över e, kan någon säga det? Azerbaijan, Azerbaijan. Hur fan bokstaverar man till Azerbaijan? Azerbaijan, Azerbaijan. Ska det vara ett i eller bara ett i när man skriver till Azerbaijan, Azerbaijan? Hur fan ska man kunna bokstavera till Azerbaijan? Thank you.
Så vi ser, då ska nog allt vara igång. Här var vi sist, va? Near Fear, DLC nummer 2. Oh. Det var inte bra med de här osynliga killarna, ja. Oh yeah. Armor ska vi ha. Då är frågan när de kommer tillbaka. Pakistan då körde in i hissen kanske. Jopp, med kit och armor. Aldrig fel. Oh, där kommer de, ja. Två av dem, det var ju tre där från början. Precis när var den tredje. Fler frågetecken? Okej. Börjar vi spara här och så kör vi vidare. Ja, medkit. Då är vi uppe i 10 igen. Pistoler vill jag inte ha. Mikrofonen är på. Checkpoint, ha? Huh? Okej. Okay. Ingenting åt jag. Ja, kommer några skumma grejer igen. Så här djupa skumma hål och ramlar ner i. Okay. Makes no sense. Dörrarna försvann. Kuppar som flyger iväg. Dörrar som försvinner. Okej. Okay. Är det Pakistan som sitter där eller är det någon? What? Skräckscenen blir bara konstigare och konstigare. Nej, det var nej. Kan man ta sig ur dem där, tror jag? Eller är det kört om man trampar ner en sån? Ah, måste gå igenom allt här igen. Så osedvanligt ospännande. Åh,
Och så ramlar vi ner, och så ramlar vi ner i blod, och så dyker vi ner i hålet. Så kommer vi ut i det här rummet. Vi har sett det här 100 gånger. Jag sätter en gång. Sparar, öppnar dörren. Det kommer 2 skurkar i hålen i väggen. Vi bråser dem, dörren öppnas, kroppen flyger iväg. Jada, jada, jada. Och dörrarna försvinner. Dörren är låst. Det var att de pyser iväg. Han gör någon sorts breakdance, det blir mörkt. Ja, och sen försvinner det. Sådär, precis. Då var vi tillbaka igen. Vi försöker inte trampa ner de där lustiga hålen den här gången, så vi får göra om det än en gång. Okej, okay. Vi provar den här sidan då. Ignorera de där grejerna och så fortsätter det snabbt. Blodiga bårar. Till dörr. 2 blodiga bårar. En till dörr. 2 blodiga bårar. En till dörr. Jag känner igen det här. 2 blodiga bårar och en dörr. En, 2, 3, 4, 5 blodiga bårar och en dörr i golvet. Ja, det händer något. Nu var vi tillbaka där. Ja, precis, okej. Vad var poängen med det egentligen? Det gav mig ju ingenting. Så det skulle bara visa att hålla på att hända skumma grejer i så fall. Till checkpoint. Jag måste in där. Det går inte. Jag vet inte, det ser ut till. Spränger ett stort hål i väggen, då kommer man in. Makes sense. Precis vad jag vill ha tag på. Bevisligen ner här. Vi hittade armor. Utan att jag märkte det. Så. Jag har sett utan att jag såg det. Oh, fudge. Någon sorts fiender har någon sån här head short damage multiplier.
Jag tror att de hade det som en bild. Det är ganska snabbt där. Det är de snabbt med. Så där var den sista killen jag. Oj, han kommer upp i trappan. Gud, vänligt av honom. Inte jättesmart, men vänligt. Vänta lite med den medkitten ifall det kommer mer jobbiga typer. Det vet man aldrig, men jag antar det. Finns två. Tre. Där, förlåt stege. Samma resultat, olika verktyg. Och en dörr. Så vi ser. Penetrators. Den vill jag definitivt ha. Fallback, let him through. Det låter inte bra. De planerar något. Ser ingen än. Kommer vi komma till 800 stycken här ungefär. Nu ja, precis. Nej! Nej, nej. Nej. Det här var inte bra. Nu ska vi se. Nu måste vi säga att kommer jag till på Hamburgbahn då. Måste jag kolla upp det nu? Måste gå igen. Okej. Okay. Det här går ju inte så bra ändå så att kanske jag skulle kolla in det istället. Tack för att du tittar förbi i alla fall. Thank you.
lådan. Inte helt omöjligt att i och för sig. Jag tar någon, tack. Den tar vi med. Det blir lite nytta av den bössan. Jag måste bara få med nissen att öppna dörren igen. Den dörren? Nej. Den? Nej. Det är bara här man kan gå in, så att vi gör det. Vi sparar. Okej. Jag tror inte att de är så rätt. Bra, här upp för trappan. Springa, springa, springa. Okej, då hoppar ner här då. Tju! Situation replica forces have been reactivated via unknown means. Ida. Awakened replicas are now sweeping through the train yard. Objectives of the replica force and the identity of the commander remains unknown. Evade replica forces, pursue the mercenary force and discover where they've taken Morrison. Okej, samma som förra gången. Ingen nytt under den månen. Soffdynor. Undrar vad det var för något. En kul i bokhylla? Nej. Datorn med lite story på. Ska vi titta till. All mission essential personnel are to report to the helipad for deployment. If you encounter Morrison, bring him immediately to the commander. He and the senator are rapidly becoming more troubled. Okay. Very hard. Den bussan ska vi ha med såklart. Där, vad har vi här nere tror jag? Oh, maxreflex. Var ju faktiskt ganska användbart nyss, så att vi tar upp den. Inte hur mycket plus de ger, men lite. Här behöver vi inte smyga, här är högt nog i tak. Kan jag väl också stopp. Kan man... Kurban och miffo härifrån? Nej. Fortsätter vi här då? Antagligen så måste jag upp igen, va? Jag kan inte komma upp. Jag kan komma upp. Det är en väldigt välplacerad planka man kan klättra upp på. Nice. Det är maxi health och armor. Lite närmare. Okej, okay, mer medkids. Mer granater, det är också fullt. Hoppar ner här först. Tror jag.
Vi kan visa en öppna dörren och se vad som finns bakom. Fler sådana mystiska väskor. We've lost six men to the creatures in the shadows. Avoid the dark. Ja, de är inte roliga då. Saving checkpoint, inte bra. Okay. The subject has crossed the perimeter. Get to cover. Grenade, take cover. Does anyone have a visual? I need backup. Ja, där gick det så bra, så vi kan lika gärna börja om. The subject has crossed the perimeter. Get to cover. Take him down. God! See you in the back. Impressive enough. Minst det här. Det var bara han. Okej, bra. Då så. Kan vi fortsätta? Kliva upp här och antar jag. Ser så ut. Jo, vi har med kits och grejer. Kanske var dumt. Target acquired. Get down! Do you have a visual? Take cover. Han ger ju bara fullständigt slumpmässiga orders hela tiden. Team report. Roger. Och prata med sig själv, gör han med.
såg dig. Suppressive fire. Ah! Get out of there. Det har nog varit en början här för dem. Det finns inte mycket team kvar som kan rapportera så det. We're seeing replica activity in the train yard. Proceed with caution. While serious, the situation we are facing is not unique. I've got a bit of one. Get down. Can anyone see him? Gosh darn. We can't stop him. Get down. Can you see him? Jag tror att förra gömställen var bättre, då. Tittar vi här borta. Sen upp trappan. Förlåt, stegen igen. Ah, fanns en trappa också. Så vansinnigt smidigt. Mer armor. What's your status? Smärtfritt. Nej, jag kan inte hoppa över den för. Han var inte särskilt hög. Fullt med sådana. Jag måste veta att börja använda dem på. Här har de hållit på med någonting skumt. Till checkpoint. Morrison, half the fucking city just blew up. What the hell are you doing? I don't care who you are. I'm pulling the plug on this one. Pack up and leave the city. Kunde jag använda den? Hallå? Den? Nej. Hej då. Det ser inte heller bra ut. Sensors detect an intruder has entered the perimeter. Get him. Kill him.
är det såna? Jag tror det var vanliga soldater. Okej, okay. Då så. Då vet vi det. Sensors detect an intruder has entered the perimeter. Kill him. You're finished. Oh, yo. Target mark. Shut him down. We got him. Do you want me to win? Stå på den här vägen. Stryk, frågetecken. Let's go. Sensors detect an intruder has entered the perimeter. Kill him. I'm gonna take you a piece at a time. End him. We got him. Move him. Håll för mycket stryk. Tar de också sådana eller vad det är? De behöver vind på något sätt. Got it.
bara en kvar att undra. Det ville skriva kvar också såklart. Snyggt kastat. Till där, okej. Vi klarar den till slut. Just det, de har så här turnt kvar. Det här är inte bra. Så bra, tack. Är det dags nu? Den vill jag ha. Den. Så den här, den ska vi ha. Arva pistolerna, nej tack. Armor ska vi ha. Någonting här. Nej. Nu ska vi nog springa mycket längre bak, tror jag.
finns nog inte så mycket kvar. Vi hittar tre i alla fall. Så springer tillbaka, vi sparar igen. Där har vi en sån till, nu får vi ta och komma ihåg med. Tack och lov så försvann den bra, snabbt, smidigt. Där har ni brutit upp dörren. Kul i hyllorna. Ner för stegen. Okej, vad har vi här då? Kille i en bur. Så var dåligt tecken. Jag stänger av ljudet på mobilen kanske. Så, kanske det inte ska låta så mycket. Det är ju faktiskt lite irriterande. Vad är det här för nisse då? Beror på vem du är. To get me out of here. Then why the fuck should we do that? You've got to let me out. They're going to kill me. That's your problem. Right now the Nightcrawlers are trying to get their hands on her DNA. Whose DNA? Her name was Alma. She was the primary donor for both Origin and Perseus. The Nightcrawlers were supposed to hand it over to me. You better not be making this shit up. There's a shortcut. It's a supply tunnel. I know where it is. We can get there before they find her. We have to hurry if we're going to stop them. If Mr. Morrison tries to escape, shoot him. Checkpoint. Ooh, utomhus. Tunnel's this way. It's right around here, in one of these buildings. Jag vet inte var den är, alltså. It's just inside here. Okej. Du funderar på att man kan öppna dörren med händerna? It's just through here. Okay. You made it. I was beginning to wonder. Gavin Moser has identified the mercenary forces Nightcrawlers. He has confirmed the next target is a genetic material belonging to a subject named Alma. Al Morrison is leading fear.
Sergeant, to a decommissioned ATC compound that houses this genetic material. Escort. Okay. Oddly curious. Paxton Fettle's dead. Well, I'd ask him how he was, but he just vanished into thin fucking air. Sergeant, we're gonna lose contact here pretty quickly. I'm only a few miles behind you. I'll see you on the island. Ja, vi får tillbaka lite av allt vi har förlorat på vägen. Damn, they're closed. Goddamn control, there's gotta be around here somewhere. Make yourself useful, why don't you? I kill an asshole. Ah, hell, look at this. She had been dead for 3 years when she first came for me. She destroyed them with the raw edge of her pain. Tell me you saw that. I did indeed. Flytta på dig. Eller inte. Går jag välja. Checkpoint, medkit nummer 9. Vad är dörren? Där är dörren, tack. Killarna lite grann. Stängt och låst. Blast it. Okay. Man down. Get to cover. Stammet lägger sig lite grann. On your left. My rights, you know? Yeah.
Get to cover. Can no one see him? Do you saw him, Oscar? Let you go. Musiken ner sig igen, då är det lugnt för en stund. Skriver ner hit om andra ord. Är vi på väg dit nu då? Spännande. Spread out. Through the area. Blood to that. I'll check it out. Nej, det behöver ni inte. Hur den såg. Så vet vi det, om vi misslyckas så kan vi göra så nästa gång. Som att vi är klara där för stunden. Den ska vi ha. Det var ingenting man kunde knacka ner. Thank you.
movement? Shut the I'll check it out. Any movement, shut the fuck up. I'll check it out. Fire. Det påminner nästan lite om Arnold Schwarzeneggers skrikande. Så vi sitter upp av reflex. Kommer vi dit upp då? Så där borta då kanske. Yes. Flytta på de gamla hinkarna. Sen då? Här uppe är väl ingenting. Nej. Okej, då får vi gå tillbaka en bit. Eller där. Fortsätta uppåt där. Ja, det gör det. Ja. Nej, men du. Flumma igen. Ny checkpoint. Report. I'm in trouble. Definitivt. Arnold Schwarzeneggers gamla ljud. Antagligen.
för litet rum. Down though. Spy up is on a checkpoint then. Can we open the door? Can we? Vad är då poängen med allt det här? Nu måste vi ta reda på. Spännande här borta då. The armor. Behöver lite granater jag inte behöver. Okej, det var inte minnet. Bu. Squad, close in. Fixad. Korridoren ser skum ut igen. Yes. Yes. Såklart. För varför inte liksom? Varför skulle det...
Alltid när det är en lång korridor så händer det något skumt. Jag ser den nu, har du inte tänkt på. Två raserade golv, senare hör vi tillbaka där vi var. Vi behöver inte springa till vänster här, vi kan springa direkt här. Är den i taket eller vad? Det betyder alltså att man kan skjuta dem. Förvänta en liten stund igen. Har en sån kille alltså. Den här bössan jag hade använt. Okej. Det var långsammare än en väldigt långsamt. Lite armor. Aldrig fel. Vad har vi här egentligen? Var är vi nu?
Nice. Okay. Redan framme. Ingen lång hissfärd. Jag hade kunnat ta stegen också. Morrison, God rest his soul, said they were gonna get this Alma's DNA. From what I can see, the facility is divided into three levels. One for basic research, the next level down was where production occurred. The final level was a kind of vault. You'll need to get to the vault. Makes sense. Men jag hoppar ut. Den mot den. Vad har vi här då? Okay. Två body armors. Vad finns det runt kröken här då? Får man ingenting av när de dör heller. Plus reflexes. Så illa livet till. Kan vi bara en liten stund till då? Så kan vi byta ut den. Den är nice dock. Explosions.
fortsätta med den här stunden. Vi åker ändå med andra till andra. Borta runt hörnet. Bakom dörren, ingenting. Ah, när man trappar ner. Förklarar en del. Jaha. Så förklarar det ingenting. Jo, här. You've entered a long abandoned... Okay, this... Okay, får vi starta om spelet helt enkelt. Ja, hade samma problem. Med första expansionen med. Det tog som att krascha med lite jämna mellanrum. Det är 21. Okej, okay, det var inte så långt, tror jag. Nej, det var det inte. Jag har redan glömt vart det var vi skulle. Fanns ju ingenting här nu, va? Jo, just det, det var den här tunneln här. Får vi quicksave det här, behöver inte tända lampan. Enter the long abandoned ATC cloning facility. Enemy forces are believed to have already entered. Paranormal activity appears to be increasing. Track enemy forces to the heart of the facility. Okay. Negative warning 3. Inside. Thank you.
to be in the area. Keep your eyes peeled. Copy. Copy that. Så det var den enda vägen vi kunde gå. Sånt. Den tar vi. Okej, verkar som att target in sight. Team, spread out. Get down. Secure that doorway. Can you see him? Vi går in i fabriken. Den var på andra sidan dörren.
document it all. Leave nothing out. Yes, sir. What the fuck? Vi här då? Checkpoint. Clear the area. Copy that. Contact. Take him down. You have a visual. Take him down. There we go. Snabbt. Diverse rengöringsmedel. Luftrum och krypa runt i. Ingenting där. My name is John Breyer. I'm a geneticist with Armageddon's Protein Project. The entire facility is in lockdown. We are being held prisoner. They're here. Something has gone wrong with the second prototype. I never cared much for him. Okay. Igen.
till checkpoint. Tror att vi inte åkte hiss. Does anyone have a visual on the target? Two men down. Lilla dörren här då. Nightcrawler forces have penetrated deep into the facility. Fear has already been fighting its way through them. Moving deeper underground and into the heart of the dead structure, Captain Reigns has arrived on the island and is securing the surface. Limit Nightcrawler forces and secure the genetic material. Man ska aldrig bli forskare i alla fall, de åker alltid illa ut. Definitivt illa ut. Just heard from level one. There was heavy fighting there. Baker 2 isn't responding. Where the hell is everyone? Grenade. Check it out. Target spotted. Take cover. I've got two men down. I'm in trouble. I'm taking fire. Get to cover. You wiped out the whole squad.
Reaper's over there. Roger. Target spotted. I'm in trouble. Taking fire. Report. Need reinforcements. Get to cover. Bye-bye. Tack för raiden. Välkommen in allihop. Hoppas ni hade det bra där borta. Vad hände? Spelar vi Fear, expansion nummer 2. Och jag har ingen aning om vart vi är, men det går bra. Läget med Baja. Hoppas allt är bra. Vad spelade du? För något kul. Jag har inte hunnit hålla mig up to date på vad folk håller på med idag, så att jag vet inte riktigt vad du pysslade med. Vi ser något kul här borta. Body armors. Satisfactory. Känner jag inte igen. Vad kan det vara för något? Bra. Här kommer två till. Tre till, förlåt. Välkommen till soldater ger random orders. Jag nere. Det var väl en till här inne, eller? Där. Shit. Där, okej. Dang it. Ja, ibland går det dåligt. Var det något här inne? Vad är det här för något? Repeating cannon. Har du mer ammo än den? Ja. Det är ett svenskt spel från studion Coffee Station. Coffee Stain, förlåt. Tänkt Factorio med sjukt sin grafik och third person med Co-op 4 pers. Okej. Okay. Ja, det låter ju inte helt tokigt. Nu är inte Co-op min starka sida, men det låter bra. Okej. Okay. Då får vi försöka luska ut vad vi letar efter. Är det här en dörr? Det är en dörr. Går vi igenom den? Level 9D. Jaha, har man hamnat här nu? Det har du, Spyware. Faktiskt, idag igen. What? Stort spök och titta på mig. Du är välkommen in, du med. Fira virus födelsedag, just det. Hälsa grattis från mig med då. Okej. Den fläcken på golvet ska vi undvika. Det är visligen livsfarlig. Okej. Okay. Det här var en dörr. Det finns självklart singleplay också. Gillar man att bygga en massa saker så kan jag rekommendera. Jag får googla lite och kolla. Helt enkelt. Lämnar väl min lurk här som har en trevlig kväll. Detsamma, Spyware. Ha ett trevligt firande. Nej, vad gjorde jag nu? Då byter man vapen fast att man inte vill. Tack för att du tittade förbi, Spyware. Och som sagt, hälsa grattis till virus. Vad är det här? Ingenting. Should have left us alone here together. Det är din åsikt, Fettel. Jag håller inte med. Okej. Okay. Det där var ingenting. Då ska vi ner här.
med så här fläckar. Sherlock Holmes måste hitta med något att äta. Ja, det kan ju vara en bra idé. Lurka på och tack för raiden. Den här luckan ner till valvet då kanske. Så nu försöker jag öppna den på den vänster. Och här har jag en lucka till, då kanske det inte är någon. Så bara streama typ 10-15 minuter till ändå, så att det är snart över. Reclaim F5, okej. Okay. Vem har snott den? Target is confirmed to be in the area. Keep your eyes peeled. Det här är ju ingen bra. Kan jag smyga förbi den här? Ja, det kunde jag. Där är Max Health. Den måste man ju faktiskt plocka upp. Det är dumt att låta bli. Smyger förbi här igen. Försöker vi med lite stealth här så vi kan knäppa någon innan de märker att jag är här. He's coming. Get to cover. You have a visual. I got three men down. Och mer ska det bli. Där är han bakom där. Spännande ställe. Lite ficklampa. I have a visual on my target. Det var hyfsat lugnt. Okej. Okay. Läskigt maskineri. Bra. Repeating cannon ammo är ju aldrig fel. Kids. Whoa. Okay. Han åker här neråt. Han hade sagt han åkte ner hit. Man kan springa tvärs över. Checkpoint, nice. All units, Bravo Foxtrot, going now. Det var super min chans att... Get down. Where should I go? Can you see him? Negative. Get down. Do you have a visual? Hoppa, hoppa, hoppa. Give me suppression fire. Don't move. I'm in trouble. Take me fire. I'm in trouble. I'm in trouble deep. Okay, what are we? Ah.
Shotgun vill jag inte ha. Vad hade ni? What's your status? Does anyone have a visual on the target? I'm in trouble. Taking fire. Get down. Team, take cover. We can't stop him. Ja, det är en sån. Okej. Åh, jag tror det var vanlig. Men klart. All units, Bravo Foxtrot, go in there. Get to cover. Just that. Can anyone see him? I'm something to that fellow going. Take cover. Alright, fine, whatever. The ducks are swabble. Ett försök till. All units, Bravo Foxtrot, going now. Report. I've been hit. Så var han faktiskt där också. Jag har ett vagt minne av att jag sköt på den här första gången. Save där. Look out, grenade. Suppressive fire. Can anyone see him? What's your status? Take cover. I'm in trouble. Crossing. I'm in trouble. Target acquired. Get down. Nice. I like that. What are y'all do? Vi ska ta och lägga ner här. Så vi hittar någon. Mm-hmm.